pas été bon, quoi. Sur les places ni. Plus que. Ça va être un bon team, mais ça. Mais tu me dis. Mais si, mais un stop. Men jag kommer så jag kan måste ha på alkondition med det så bit ännu kallt att det är helt på frysen. Ja. En liten stopp för ett litet måltid. Även lunch jag kollar det här nere. Okej väl. Ja, halva en sånt och en. Tjort under en 10 timme. Det var en timme ute i kompen. Det är väl en timme jag. Jag vet inte, det var snart om 3 timmar. Ändå en jobb. Jag måste bara gå närmare oss. Det tar 3,5 timme. Det är sånt som väntar på tankar ska bli uppfyllt. Så kör jag på gas. Upp och ner för det här nu. Det här är en gasstation. Och så blir det nog så ska jag ta det här. Det är en gasstation.